Välkommen till Vanvördiga visor av Ruben Nilsson som han gav ut 1935. Och det var 3 år efter det att Ivar Kryger hade tagit sitt liv på ett hotellrum i Paris. Och Ivar Kryger, det var en riktigt duktig man. Han gick ut KTH som 20-åring och han... Nej, var det 20 år? Han gick ut 1900 i alla fall. Han var född 88. Nej, 80. Ja, han var 20 år. Med toppbetyg både i ekonomi och i teknik. Och sen drog han iväg till New York för att lära sig att optimera betong och armering. Sen åkte han runt ett tag i världen, kom hem och startade ett byggbolag i Stockholm och byggde Stockholmsstadion. Han byggde NK och han la grunden till Stockholms stadshus. Men så var han intresserad av ekonomi mera. Han tyckte att hans brorsas tändsticksfabrik i Småland skulle man kunna utveckla. Och som han gjorde det, han fick monopol över hela världen. Och var rik som ett troll. Han lånade ut pengar till både USA, Tyskland och Frankrike på sitt världsimperium av tändstickor. Och det har Ruben Nilsson med lite grann i en visa som heter Fimpen och tändstickan. Ut i en rännsten på ett torg bland sop och skräp och spån. Det låg en slocknad fimp och grät. Inte långt ifrån, det låg en liten sticka från Krygers tändstickstad. 2 vilsekomna själar i nattens maskerad. Ursäkta sköna fimp, sa han, i stackars tändsticksbarn som ännu ej får offra sig i livets grottekvarn. Jag föddes i en stor maskin i Krygers stickfabrik. Han skapade oss av ingenting och därför blev han rik. Och korsryst intressant, och jag som fimpen milt. Jag är av gammal god familj och ätten köstefyllt. Det var ett misstag troligtvis att jag blev kastad bort. Man brinner i sin ungdomsvår och därför blir man kort. Nåväl min fröken, även jag är ut och gammadett. 3 stjärnor var ditt namn som stod på askens etikett. Och jag har många bröder, vi bor i alla land. Vi tänder eld, vi sprider ljus, vi sätter allt i brand. Ack, om du kunde tända eld på mig så fimpen villigt, så skulle du få smaka på en äkta köstefyllt. Och fastän inte full så vit som ut i unga dar, så har jag dock en usök smak, aromen den finns kvar. Men plötsligt tystna båda 2 och såg med skräck för mil ett högre väsen som for fram med stabens sopmaskin. Och i en sky och gatans damm det blev och skilda åt. Ingen märkte stickas ve och fimpen bittra gråt. Men på en tipp vid Riddersvik, det möttes hon och han. Det låg det bland lump och skräp tätt tryckta till varann. Och solen sken och tände el på stickans huvudknopp. Och fimpen, den gick upp rök och tändstickan brann upp. Ja, fimpen, den gick upp i rök och tänds i kamran hopp. Det var Fimpen och tändstickan av Ruben Nilsson ur Vanvördiga visor. Tack för idag.